Hejsan allihopa! Sofia Nordgren heter jag och jag pratar om helhetshälsa, hur du kan få bestående hälsa. En sak som är vanlig, det är ju att vad gör vi när vi tappar vår energi, motivation? Hur många har inte upplevt att de har inte lust att gå till jobbet? Eller det är liksom tröttsamt, eller du vet hur det är. Du skulle gå och träna, när jag känner inte för det är lite dåligt väder. Nej, jag orkar inte ta det här jobbiga samtalet med chefen eller den här relationen jag har. Nej, jag orkar inte. Eller vad det nu är, gå ner i vikt eller träna. Ja, det är så många situationer. Man känner till att ja, jag borde göra det här och det här. Jag har flera olika sätt vad jag gör när jag har dåligt med energi. Eller sådär. Och det är viktigt att både lyssna in till sig själv vad just du behöver. Jag kan ge tips och råd, men så måste man känna efter vad man är själv. Ibland så kanske jag behöver vila bara. Vila. Ibland lyssna på musik. Ibland så går jag och tränar. Ibland går jag ut och promenerar. Jag tar ett bad eller träffar en kompis. Läs en bok. Lyssna på en inspirerande ljudbok, titta på en film. Ja, ibland kan man få inspiration på Facebook. Men ibland kan det vara åt andra hållet också, att det inte ger något utan man blir upprörd. Så det är verkligen viktigt. Och nu när det är coronatider, vi är isolerade, så är det också utmaning att känna sig balanserad med att vara ensam och ha hur mycket tid som helst. Det är ju roligt att få tid över. Men ibland kan det bli lite för mycket tid. Så det är viktigt att ha kul och interagera med andra vänner eller släktingar. Prata, videosamtal, träffa någon, ta en promenad. Hur mycket som helst finns att göra. Och sen är det ju viktigt att ha roligt. Alla vet att ju mer roligt man har, skrattar man. Tänker lite mer så. Så utsänder det lite lyckohormoner och sådär. Och så är det viktigt att lyssna på olika harmoniska musik eller glad musik som ger dig lite inspiration. Ja, jag vill dansa. Jag vill ha roligt. Jag ska visa en sak här. Vad jag brukar göra när jag har lite dålig energi och motivation. Då spelar jag den här låten, så säger jag att jag... Precis. Shine, shine as a star. Spread your light wherever you are. Det är viktigt att hålla energin och motivationen och peppa sig själv. Det är jätteviktigt hur du ser dig själv när motgångarna kommer och går. En sak till som jag brukar göra, det är att när jag har dålig självkänsla, tycker att allting är jobbigt, jag har lust att lägga mig i soffan, i sängen, dra täcket över mig, då tar jag fram min lilla magic box. Jag känner att jag ser ut som en stjärna. Jag är drottningen i mitt liv. Jag är stor, stark som en lejon. Eller vacker, sexy kvinna. Jag vet vem jag är. Jag är stark inombords. Jag har stark självkänsla. Och så här ser jag mig ofta. Jag är drottningen i mitt eget liv. Jag klär upp mig. Jag föreställer mig vara omgiven av guld och kronor. Så här tiara. Ja. Jag är vacker och kvinna och har olika personligheter.
jag menar, om man ska skämta lite så i coronatiden, i den här isoleringen, så börjar man ju prata med sig själv. Man undrar ju vem det är. Idag är jag kanske kvinnan, drottningen från the future, magic. Jag är stark, sexy. Jag är Wonder Woman, the new superwoman, som kan göra allting. The laughing woman, passion woman, vision, vision, mission, mission, passion. Yes, I'm not crazy, I'm just crazy. Hellre crazy och levande än död, omotiverad, slut. Varför inte? Ja, sätt ett ljus på ditt hus. Jag kan sjunga, jag kan vara, jag kan leva och tillbaka. Oho. Kom på en idé samtidigt som du gör det här. Lite benböj. Jag testar mina olika egenskaper till kreativitet och skoja och komma i kontakt med nya saker här. Ska vi klä av oss samtidigt som jag balanserar det här? Här kommer gåvorna. Får du lov att vara någonting? Eller har du någonting att dela med dig? Fyll min kopp med idéer. Jag tar en ny idé och lägger ut den till mig själv. Jaha, då får vi se vad som kommer till den här lilla bitan imorgon. Nya idéer och fantasier. Det finns ingenting som hindrar mig och dig. Välkommen. Energi och motivation och glädje och skratt. Det är vad jag bjuder på. Tack för mig. Mer information kan du få på sofianorgen.com eller på LinkedIn eller Instagram, YouTube. Välkommen!